Sadreddin Novosin kom ensam till Sverige för 8 månader sedan och är tacksam över att vara här. Men på boendet är det problem. Det är ju att vi kan leva i livet. Det är inte så خیلی بچه زندگی میکنه از ملیت های دیگه از هم افغان هم سومالی و ملیت های دیگه و خیلی بچه هست در سنهای مختلف سن 14 15 16 در یک جا و این خیلی سخت است هر روز جنگ است. Human Rights Watch har intervjuat 50 ensamkommande flyktingbarn och kritiserar nu Sverige bland annat för boendena. Där flera vittnar om mobbing, madrasser på golvet som sängar och snabba och många flyttar som skapar stress. Se var det kommer att jobba i Jokadan. Jag var det bara att jag själv kostade på dem att jobba i Jokadan. Då var det inte så att jag sa att jag var det bara att jag själv jobba i Jokadan. Och det är väldigt roligt att jag har. Förutom boendena är Human Rights Watch kritiska mot att sjukvården misslyckas med att ge till exempel våldtäktsutsatta flickor rätt vård och att gode män saknar rätt kunskaper. Men allvarligast enligt Human Rights Watch är att Sverige bryter mot barnkonventionen när Migrationsverket inte prioriterar barns asylansökningar. Och det förvärrar vissa av de psykologiska problem som man ser hos barnen. Att de kan inte integreras, de kan inte börja i skolan, de kan inte tänka på någonting annat än just asylprocessen. Sverige har gjort ett fantastiskt arbete och Sverige är en ledande nation vad gäller att erbjuda skydd för ensamkommande barn. Och det kan Sverige fortsätta vara. Och det vi visar i vår rapport är att det finns vissa brister i systemet som man kan rätta till.